Det var fint sagt. Det här är Bo Sundström. Tyvärr kan jag inte säga samma sak. Vi ska spela en sång, jag och Fredrik, en gammal låt som vi gjorde när vi hade på något sätt, när vi var yngre fäder, och framförallt när bara barn var lite yngre, man undrar lite var de kommer att hamna någonstans. Får jag dra en liten snabbis? Gör det! Okay. Den här är ju gammal och det kommer ni att fatta, eftersom det här var på den tiden då Facebook var lite fränt. Och då hörde vi en story. Jag vet inte om den är sann, men den är ganska söt i alla fall. För då går pappa med i Facebook efter ett tag, och dottern är ju såklart redan med. Och då skriver hon på Facebook: nu har pappa gått med i Facebook, WTF. Alltså what the fuck. Men det här fattar ju farsan. Utan säger som: ja, vad kul att du har hälsat mig välkommen, men vad betyder det här WTF? Welcome to Facebook. Så här är en sång till bara. Du kan väl skriva ett brev. Det var så länge sedan. Berätta hur du har det, om du har längtat hem. Är det något du behöver? Klarar du dig bra? Är det någon som ser dig, som ser dig som jag? Om någon någonsin gör dig illa, säg bara till. Om någon slår dig, trampar på dig. Ibland så blir det fel. 16 år och osårbar. Och Gud tittar bak. Det finns så mycket ändå. Om någon någonsin gör dig illa, säg bara till. Om någon slår dig, spottar på dig, kan vi skriva ett brev. Det var så länge sedan. Berätta hur du har det, du har längtat hem. Du har